Och så plötsligt så... Så kom han efter dig. Jag kommer att hugga i dörren nu. Backa och slita i den. Jag fick upp min mobil. Hansson. Vi var bjudna på samma premiärfest av en slump. Jag såg han gick omkring där och skrattade och var kändis. Och tjejerna svansar runt honom. Och sen kom han fram och började stöta på mig. Jag trodde jag skulle kräkas. Men jag höll färgen. Den natten så tänkte jag att jag skulle ta med honom till mammas gravsten en dag. Bara för att han skulle fatta vad han hade gjort. Men det... Jag ångrar mig sen. Så bestämde du dig för att döda honom? Jag ångrar ingenting. Patrik Hansson var ett as.